Ja, det är helt osannolikt. Fantastiskt rolig helg. Varje spelare går in och gör fantastiska prestationer. Alltså. Både på plan och på läktaren. Han gör en väldigt solid insats. Det är skönt att ha lite sån mental vila också och ladda för 2019. Man kan inte kräva mer av någon. Det är bra, det ska vi vara stolt över. Då vet man aldrig vad som kan hända. Bra från baslinjen. Det blir roligt nästa år. Ja, det är bara att fortsätta jobba. Ja, men det får vi hoppas att det är runt hörnet. Det kan ju gå fort i den här branschen. Det var grus, verkar vara favoritunderlaget. Eller? Det har alltid ett tomrum när Stockholm Open är över. Det har ändå varit en fantastiskt rolig vecka. Synd att klaga så, även om det är över nu. Det är helt otroligt. Det är väldigt mogen ute på banan. Ni har inte märkt att det har blivit lite väderomslag nu? Det är kallare. När US Open startar igång så är allting alltid på topp. Det är ett himla drag på matcherna. Det är sån show. Hela tiden. Det är ett himla drag helt enkelt. Kanske var lite nerver i det slaget. Amerikanerna är så grymma på att skapa stämning. Snön har lagt sig så känns det underbart att vara tillbaka i den här vackra staden. Men det är alltid lika trevligt att komma hit och köta lite tennis. Ja, kul att vara här! Var en sväng i Göteborg, var en sväng i Amsterdam. Nu är jag en sväng i Stockholm. Hade det inte varit snö, då hade vi kunnat haft tennis på skor. Nej, det är inte alls värt att spela på. Vi är 15 som kollar live där hemma. Mer ska vi bli. Man kan inte komma in från fel håll. Man måste få tennis först och sen paddel. Här har du bollarna. Det går mycket snabbare. Det är mer social sport. Första och enda gången spelar skummelslövspelen. Var det sista gången eller inte? Där äter du så in i huvudet. Kunde gått lite bättre första veckan kanske. Det är alla detaljer måste sitta. Hur hög var pulsen? Spelet var inte bättre i början. Då var det tajt liksom. Det är stort. Blev det bättre desto längre matchen gick. Det är precis så bra som helst. Det har varit en tidsfråga med honom. Spelare föds på rätt plats. Han har det mesta i sig. Så det är soliga dagar, det är regniga dagar. Så där hoppas jag han har lärt sig en läxa faktiskt. Det vankar semestertider. Han kan ju slå alla dagar i veckan. Varmt är det. Det fortsätter riktigt varmt här. Värmen, inget att klaga på. Ja, bland det värsta man har sett. Det har varit rätt fin sommar att vara ledig på. Att göra från tid till annan. Svenskar och gratis och alkohol, det blev bra fest där. Det är ganska varmt idag. Med ett specialfall. Det var förfriskningar, det var popcorn. Jag är på väg upp och Bouchard, det känns som att de liksom står och stampar någonstans. Du har många strängar på din lira. Okej, det här är smalt, men Jocke Bambri är, det är lövtunt. Det handlar om hur man hanterar med och motgång. Jag säger inte emot och jag kan inte komma upp någonting bättre. Jag blir tagen på sängen direkt. Soliga dagar och det är regniga dagar. Väldigt mycket jobba. Det är roligt. Det är självvalt så det är ingenting att gnälla över. Det är Jakob 2.0 vi ser här. En kul period nu med grussäsongen på högvarv. Vi har liksom oktober, november, december. December är mörkt. Så vi har kommit en bit på vägen i alla fall. Konsumenterna som får betala. Franskhäppna var en väldigt rolig och lärorik vecka. Tar dem på uppstuds så det är ganska flacka slag. Precis klar med college så det är väldigt skönt. Jag tror väldigt lätt att tappa rytmen mot en sån spelare. Det var en ganska knakig första omgång. Det fyllde ju stämningen. Det är ju tyvärr dubbel i väldigt små marginaler. Daniel Vindahl och Elias Ymer har ju alltid stuckit ut lite. Jag vet också att det är väldigt nybörjarvänligt. Kul att spela, det är kul att vara en del av laget. Det var mycket boll i sig. Vi hoppas på bättre tid. Jag försökte ändå sätta press direkt. Nu håller på att rensa bort det. Och... cirkeln sluts lite här. Defensiv kroat, topp 200 i världen. Backhand cross. Varför ska vi spela Zlatan? Spela på korta bollar, då gör du så. Långa bollar spelar du så. Från första till sista boll.